43 TU bestemmer delverdet for et normalfordelet material om standardavvikelsen 12, og 95% av verden ligger mellom 100 og 148. Som ni ser her, om man adderer alle disse fire, 1, 2, 3, 4 hakk, så har vi 64 der. Hele den her er ungefär 95%. Så den här fyra hack här, så har vi, här är det 100, och här är det 148 står där. Som jag har 12, så är det här 100, den här delen är 112, och det måste vara den där 124. Så här är vår medelvärde. Det här är A. Ska vi titta på B. Värdet är en standardavvikelse över medelvärdet är 62. Alltså en standard. Så vi pratar om den här. Är 62. Och en här är 28. Så om man tar 28 så har vi 890. Det måste vara 45 där. Därför det måste vara lika emellan. Så 48, 62 minus 48. 45 menade jag. Är 17, så 28 plus 17 är 45. Så det är 45. C. Standardavvikelsen är 5. Och 84% av värdena är mindre än 74. Oj. Det betyder att här är det 84%. Den här, från det här hacket är 84%. Så 74. Så här är 74. Där. 60, 84, 84, 64. Ja. Så har vi 5. Det måste vara 60. 9.